this stuff to you? Yeah, Tage Danielsson. Jaha. Ja, Linköpingskille här, vet du. Förbered Tage. Ja, ja, sluta nu. Jag ska visa varenda sån som kommer. Ja, det skulle inte förvåna mig då. Vänta, jag ska bara kolla en grej. Ja. Får du vänta till 1 maj och ta lite kort på kommunisterna? Ja, jag ska göra det. Jag har ett stående uppdrag. Ja, det har ett stående uppdrag. Ja. Ja, vill du ha jingeln eller vad? Ja, det där ska vi nog lösa. Va? Nej, vi är ju inte bröder för ingen. Ja, just det. Det ska vi nog lösa det då. Nej, men okej då. Vi hörs. Ja då, ha det bra. Hej då.